Ser du någonting där? Det är en gård där så här, det är en rådjur. Ja, det är jag får se. Snälla, jag ska filma lite. Jag har zoomat också. Zooma tillbaka. Där är den, ser du? Där är den. Ja. Fan vad grymt alltså. Där, zooma en gång. Nej, zooma inte. Jo, zooma en gång. Se mycket tydligare då. Ja, det ser du där. Vilken är det? Där är mitten. Fy fan, det är en 500 meter dit är det. Ja, mer än det. Det tar bort. Zooma tillbaka. Zooma tillbaka. Då ska jag kolla här. Där är en rådjur också. Kolla mer till höger här. Där ser du. Det är en rådjur som sitter där i åken där uppe. Kolla där borta. Mer åt höger. Ingenting. Nej, just det. Försiktigt där nästan. Men det är en som sitter. Där är en Där är liten. någonting där också. Mm. Och så ser du så här på mörkret. Du ser ingenting.